Välkomna Sparpodden. Ett nytt avsnitt. Ett litet speciellt avsnitt faktiskt. Vi ska prata kontanter och närmare bestämt e-kronan. Med mig har jag Eva Julin som har projektlett det här Riksbankens e-krona projekt. Och det är verkligen det här jag vill djupdyka ner i och försöka förstå. Välkommen! Tack så mycket. Eh, kontanter är ju försvinnande idag. Det är ju snart en relik. Vi kommer inte förstå kanske om några år vad det här papperslappar man gick omkring med i fickan och betalade. Eh, jag tog fram lite statistik. Du får ju rätta mig om jag har fel här. Men 2010, vilket inte är så länge sedan, så var ju kontanter ungefär 40 procent av alla betalningar. Mm, stämmer. Och sen, i, inte i år, men förra året, 2018, så var det nere på 13 procent. Ja. Eh, vi gör ju undersökningar bland svenska hushåll varannat år och det är ju därifrån de siffrorna kommer. Och Hur kollar man det då? Man ställer frågan. Kort. Ja, precis. Det är intervjuundersökningar. Och... Men det här är ju en ganska stor nedgång och det har vi ju skrivit ganska mycket om internationellt att Sverige är ett av de länderna där kontanter verkligen försvinner. Eller kontantanvändningen. Mm. Och, och därför så började ju då Riksbanken för vad är det nu, två år sedan. 2016 startade ja. vi e-krona projektet formellt. Och då hade vi funderat i några månader före också om att det var dags att starta igång det här i krona projektet. Just det. För att ta reda på om man kan hitta något alternativ eller något annat sätt. Och vi ska komma in på det lite vad jag tänker kring det. Men kontanter är uppenbarligen på väg bort. Ja, det är ju så att när man pratar med särskilt med yngre människor idag i Sverige så de vet knappt hur de nya sedlarna ser ut. Och Det är lite unikt. Så ser det inte ut ute i övriga världen. utan Där använder man ju kontanter. Även om eh, man naturligtvis använder digitala betalningar utomlands också ja. så kan man se att kontantanvändningen är inte alls på den låga nivån. Då. Men det är har de flesta du själv andra. kontanter? Nej, <här> väldigt sällan. <här> Men Jag måste ju erkänna att jag har inte det heller. Nu har jag faktiskt idag, dagen till ära. Ni som ser eh, videoinspelningen så hade jag faktiskt lite kontanter som jag fick tag på. Men det känns nästan lite konstigt när man har det. Ja. För det är väldigt sällan jag har kontanter. Eh, och har jag fått det så är det nästan svårt att göra sig av med det. Ja. För Det är inte alla ställen som tar kontanter längre. Och, och dessutom, Sedlar kan jag tänka mig hålla med. men skulle jag få lite småmynt, mm. vad ska jag göra med dem sen? går runt och bära på. Mm. Mm. Eh. Det, det, det är ett problem faktiskt. Och <laughs> vi ser ju de här skyltarna nu i affärerna ja. överallt. Då. Att de är cashless eller vi tar inte kontanter. Och ja. Så, och det är ganska också unikt i Sverige då att man får göra så, att man kan sätta upp bara en skylt vid ingången till butiken och sen är det helt okej okay att inte betala med kontanter. Ja, har man, Det här är en liten sidospår, jag vet inte om du vet det men har man ändrat lagstiftningar för att kunna möjliggöra det där? För, för det är inte helt enkelt tänker jag, som butik att vägra ta emot vissa betalningsmedel? Man brukar ju säga att vi har en ganska låg status på det begreppet vi brukar kalla för legalt betalningsmedel. Ja. Och I svensk lagstiftning så står det att det är bara Riksbanken som får ge ut då sedlar och mynt, och att de är ett legalt betalningsmedel. Men sen har det blivit praxis i Sverige att man då, genom att vi brukar säga avtala bort möjligheten att anv använda kontanter. Det är okej. Okay. Ja. Att avtala innebär bara att man sätter upp en skylt. Då. Okay. Ja. Så, <laughs> då? så enkelt blev det i Sverige. Ja, du Toppen. Eh, men, så här, vi ska prata e-krona jättemycket och försöka förstå vad det där är och vilken praktisk användning det kommer att få för oss individer här i Sverige. Men jag tänker att vi måste inleda lite med. Vem är Eva Julin? Du jobbar ju på Riksbanken. Mm. Du har gjort det ett tag nu förstår jag. Oh ja, jag har faktiskt jobbat över 20 år på Riksbanken wow, ja. eh, och varit på de flesta Ställen i banken, nästan. Ja. Så. Men även jobbat faktiskt med kontanthantering en gång i tiden som chef för den enheten då som hade hand om kontanterna. Nu jobbar jag som biträdande avdelningschef på stabsavdelningen men är också då projektledare för e -arbetet och har varit. Nu går vi in i ett litet annat skede, men det kan vi komma till sen. Då. Men jag jobbar med e-kronor mestadels just nu. Ja. För du har ju, än så länge har e-kronan varit lite av en idé, ett, ett test eller kanske liksom så här fundering. Men nu har man ju väl realiserat det att vi kommer att göra det. Eller? Ja, oj, det beror lite på vad du menar med kommer göra det. För det är ju lite viktigt att, att tänka på att Riksbanken har inte fattat något beslut om att ge ut e-kronor. Ja, okay. Men däremot så har nu har vi sagt att det är läge att bli lite mer operativa. Ja. Så vi startar nu i år det vi kallar för ekrona piloten. Mm. Och det låter ju lite avancerat mm. och kanske inte riktigt är en pilot så som som många IT-tekniker tänker sig att vi redan har någonting färdigt och framme. Det har vi inte. Det vi ska göra i år är att nu ska vi börja bygga, testa, utveckla, eh, testa igen, bygga ännu mer ja, okay. och under två år jobba med att ta fram den här e-kronan och det är ett jättestort jobb. Och, och Sen efter det får man bestämma sig för ska vi ge ut det eller inte. Jo, men, och det förstår jag ju med. För att ja. Det här är ju en väldigt stor del. Jag menar, det är ju en, en del av svensk ekonomi. Det går inte bara med en handvändning så säga att nu gör vi det eller nu inte. Mm. Så Det är rimligt att man tar testvägen. Mm. Uh, men Då har du, då har du sett Riksbanken från många olika vinklar. Har du någon mm. uppskattning om när du började hur stor andel var kontanta betalningar? Då måste det nästan varit majoritet eller? Du, du tänker i betalning i butik eller tänker du i procent av BNP? Nej, Betalning i butik. Betalning i butik. Mm, jag vågar inte säga det. Men jag tror att när jag började, det måste varit nästan 50 procent eh, faktiskt. Ja, men i vilket fall. Mm. Försvinnande lite nu. Och På tal om av, av BNP, mm. hur stor del är kontanter idag? Ungefär alltså drygt en procent brukar vi säga. Så det är jättelite och särskilt om man jämför internationellt. Då, snittet i EU är 10 procent okay. och det är vad vi låg på 50-talet. Oj. Uh, så det, det är väldigt lite. Det det är är väldigt lite. Uh, men det är ju en... Sen, man behöver ju ge lite perspektiv till den siffran av, av BNP. Jag menar, hela BNP ska ju inte ligga i kontanter heller så att det vore ju det vore konstigt i sådana fall. Men jag förstår att det är väldigt lite om nu då övriga EU-länder ligger på ungefär 10 procent. Mm. Uh, men e-kronan blev ju numera ett nyord. <laughs> ja, det dessutom det så. i år. Ja. Så mycket har det pratats om det här. Ah. Att uh, man nu plockar in det i ordboken. Mm. Och eh, Om vi någonstans då någonstans liksom målar upp bilden av att kontanter håller på att försvinna... Eh, jag kan inte komma ihåg sist när jag tog ut pengar från en bankomat. Eh, jag, ihåg, jag hade en kompis, en, för, för en herrans massa år sedan. han tog ut pengar ur bankomaten så skrek han alltid hurra, precis som <laughs> att han hade vunnit någonting. ja. ja. Uh, och folk omkring honom blev ju helt uh, liksom förvirrade. <laughs> det där ser man ju aldrig längre, för man ser ju aldrig någon ta, ta ut pengar. Sidospår. <laughs> uh, men användning av kontanter minskar. Mm. Så e-krona då, vad är det? Kort mm. och gott. Mm. Uh, har vi inte pengar på konton redan? Jo, och, och det här är inte så enkelt för... för oss alla i samhället att och, och tänka kring eller förstå. För om man ska säga någonting väldigt enkelt så handlar ju det om att de där pengarna du har där på bordet, var, varför funkar de? Det är inte på grund av att det är fint papper som är värt massa pengar. Nej. Så var det ju en gång i tiden bakåt när vi hade guldmynt. Då, då fanns det ju faktiskt ett värde. Idag är ju värdet att det står Sveriges riksbank på pappret. Det är utgivet av staten, det är ingen risk. Det är så vi brukar säga, och som alla säger internationellt. också att Det är en centralbank som ger ut, det är staten som garanterar, den här pengen, den är riskfri. Och det är faktiskt så att Dina pengar som du har på ett bankkonto tycker man också är lite riskfritt. Men det är faktiskt så att där är det banken som du har en fordran på. De har inte fordran på staten, De har fordran på en privat bank. Och En privat bank, en privat aktör kan gå i konkurs. Det. det är den lilla skillnaden någonstans. Och men, men vital skillnad. Det är, är en vital upp. skillnad. För det är förtroende vi pratar om. Pengar ja. är ju förtroende. Vi litar på att Riksbanken backar upp min 20-lapp. Ja. Och Har jag dem i en affärsbank som det då heter så är det ju fortfarande kronor men om banken går i konkull kan de ju ta med sig dem. Sen finns det ju en insättningsgaranti Absolut. som skyddar mig som individ. Men e-kronan blir då ett sätt att ha digitala kronor hos Riksbanken? Ja, och det är ju så här att om vi nu vill gå då från papper till ett lite mer modernt alternativ eller jag ska också ett komplement Sedlarna om inte kommer vi fortsätta att ge ut till de som vill ha dem. Ja. Men eftersom hushållen uppenbarligen väljer att inte använda våra då, papperssedlar så tänker vi att nu gör vi en ny modern variant av kontanter som då är digital. Och någonstans måste du ha dina digitala pengar. Och nollor och ettor flyger ju inte omkring i, i rummet här utan du måste kunna ha dem någonstans och därav då eventuellt ett konto. Eller man kan också då säga att det skulle kunna ligga bara på ett, på ett register, ett förbetalt register då blir det inte riktigt samma sak som ett konto. Och Det är där vi pratar lite om det här med värdebaserade ja. e-kronor och kontobaserade e och för det är intressant för Det är de här två modellerna som ni har föreslagit. Mm. Nu är det väl det värdebaserade som man planerar att gå på? Eller har... Ja, det är ju så här att vi måste börja någonstans. Ja. Och Den värdebaserade e-kronan som vi då tänker kan vara i form av ett kort eller en app eller kanske till och med någon klocka eller någonting så här ja. eh, då pratar vi om förbetalt värde ungefär som du tänker ett SL-kort då kan ju du lassa på pengar på så att du kan ju ha ett kort då med, med, med tusen e-kronor på kanske mm. eh, som då är säkrad av staten och så vidare du får allt det där eh, och och Det är ju den enkla varianten. och det ska vi börja titta på de produkterna, hur de skulle kunna se ut och hur de skulle kunna funka och vilka avtal vi skulle då behöva med, med dig som konsument om du vill köpa ett sånt här plastkort eller lägga in någonting i din klocka eller vad det nu ska vara. Ja. Så det börjar vi med. Och det gör vi också utifrån den aspekten att där tycker vi att vi har lagstiftningen på våran sida och där finns allting på plats. Det finns något som heter E-pengadirektivet, det är ju lagstiftning mm. eh, som, som beskriver precis hur de här förbetalda värdena, hur det ska funka och så vidare. Så det är lite lättare att börja där. Kontobaserade e-kronor. Att du och jag skulle kunna ha konton då hos Riksbanken, det är någonting nytt. Just det. Att allmänheten kan ha konton hos Riksbanken. Företag har det ju idag. De stora bankerna har ju tillgång till vårt rikssystem. Mm. Så därför finns faktiskt redan digitala e-kronor i vårt rikssystem. Men allmänheten, vi har bara tillgång till centralbanks pengar via kontanter. Och då skulle ett konto då som du och jag har vara någonting nytt. Då. Mm. Och den är ju då en större sak att utveckla, så att man väljer att gå den här värdebaserade piloten. Ja, och också då att om vi tittar på lagstiftningen så är den ju ålderstigen på det sättet att det står ingenting om digitala valutor av naturliga skäl. Den är så gammal. Och då är det också så att då vill vi gärna i så fall att faktiskt riksdagen får se till att det mandatet som vi har är tydligt i, i lagen. Så vi jobbar också samtidigt med både policyfrågor men också de legala bitarna för att få allting på plats att man jobbar just nu med att se över vad lagen säger om eventuellt en möjlighet till kontobaserad? Jag ska säga så här. Våra jurister på Riksbanken, ja, okay. vi tittar på hur vi ja. tycker att det skulle kunna se ut då och vad som eventuellt skulle behöva ändras för att det ska vara väldigt tydligt. Idag står det ju inte att vi inte får ge ut, men det står ingenting. Nej. Och då kan det alltid vara bra att det är mer specifikt i en lagstiftning. Ja. Jag förstår. det med. Men, så, okay, den värdebaserade modellen, antingen ett liknande eller appliknande format. Mm. Det finns ju lite risker med det där. Vad händer om man tappar bort det där busskortet? Mm. Då kan man ju höra av sig om man nu bor i Stockholm. Då hör av sig till SL och säga att jag har tappat bort mitt. Har du registrerat det så kan mm. du få ett nytt. Så jag tänker att det måste ju finnas någon liknande sån säkerhetsmodul, för det är inte så kul att man tappar bort sina. Nej. Men det är också lite haken med sedlar. De kan du ju tappa ja. ja, men först så tänkte vi nog så här att Nej, men ja. vadå? du kan ju faktiskt ta en stor peng i fickan och du kan tappa bort den och ja, då, då blev det så. Ja. Men då har vi tänkt att men, den digitala världen ger ju oss också lite fördelar och möjligheter. Mm. Så det skulle ju kunna vara så här att om du registrerar dig eh, så skulle man kunna fundera på om det går på något sätt att återställa. Men eh, vi ser nog när vi funderar på det som att ja, men om du har ett kort och det är ett förbetalt värde och det finns inte någon koppling till dig kanske som individ, ja, men då tappar du det. Precis som du tappade en 50-lapp idag och plockade ja. Ja, bort din plånbok i onödan. Ja. Men, men eftersom det, det också går att registrera namn, personnummer och så vidare om man vill så skulle man ju fundera på om det går att hitta varianter där man kan återställa. Men det är sånt vi får titta på legalt hur det skulle kunna vara möjligt i Just så det. fall. Det blir hela poängen med en pilot tänker jag. Ja. Testa sig fram. Mm. Uh, för för det är ju, Man vill ju dra nytta av de digitala Uh, Säkerhetsspärrarna. Mm. Men det är ju samtidigt där kritikerna då lyfter sina röster. Mm. Vänta nu, ska riksbanken hålla koll på alla mina kaffelatte jag <laughs> köper och mm. vad det nu är? Uh, det, det är den säkerhetsoron mm. man hör folk också lyfta när det kommer till lekronan Ja, jag håller med, eh, och särskilt när man pratar med internationella kollegor. Tyskarna är väldigt skeptiska till det här att ha mer och mer kontrollerat och det stora storebror och så. Det tycker jag man ska ha stor respekt för. Ja. Samtidigt så är vi utelämnade redan idag. Eh, dina Pengar på dina konton är ju registrerade och, och finns tillgängliga. Eh, att då istället då staten eventuellt skulle kunna ha en viss kontroll, det kanske inte är så konstigt. Man brukar väl säga att jag menar Google och Apple och andra vet väl mer om det än vad du själv gör nästan. Ja. Så det är en annan värld också idag där mycket mer finns registrerat. Jo ja, det det. är det. Vilket gör ju att fler är benägna att acceptera det. Och, och samtidigt så... Är, är... Visst, de som handlar med kontanter idag säger man är ju eh, liksom, kriminella mer eller mindre. Eller sådana som bara inte orkat mm. gå över till digitala pengar. Mm. Mm. Eh, de ska inte förväxlas för övrigt. Men, så att, okay, Det finns ju en vits av att ta bort kontanter för då kan man mm. minska de kriminella transaktionerna. Och Det är ju också en mm. del av det här projektet. Men... Ja, jag skulle nog säga att vi har inte haft den utgångspunkten att Nej. vi tänker att det här kan hjälpa till att ta bort svart verksamhet. Men samtidigt är det klart att Riksbanken vill ju inte värna penningtvätt. Det är ju därför också vi, vi tänker att gör man en e-krona där det är möjlighet med konton och stora värden då måste man också vara registrerad och man ska kunna koppla till en individ. Det är ju jättestort, de utvecklingsländer som tittar på digitala valutor, för dem är det nästan uteslutande att få bort svart mm. verksamhet som de har som sin utgångspunkt då i sitt arbete kring det. digitala valutor. Sverige ser lite annorlunda ut. Ja, vi har inte riktigt ja. så utbredd eh, kriminell verksamhet och det finns ju redan många skyddsmekanismer för att motverka penningtvätt. Ja. Men, men det är ju det är också vettigt att ha med i diskussionen att det kan ju faktiskt också minska den typen av transaktioner. Mm. Jag personligen, men det är klart att jag är, man blir alltid lite skeptisk när staten ska hålla koll på en. Mm. Men samtidigt så, om Riksbanken vet att jag gillar att köpa extra kaffe ute eller, eller att jag liksom går köper de här <laughs> grejerna. Det ger inte Nej. mig så där, jättemycket. Nej, och jag tror inte heller att ett system skulle vara på det viset att vi skulle kunna, eller skulle vilja ha kontroll på vad varje individ gör. Det där kan man ju avkoda och det skulle ju vara så att det där ligger hemligt ända till den dagen en kanske rättsutredning pågår ja. och det är kriminell verksamhet och polisen kommer och säger vi skulle vilja öppna det här och titta. Ungefär så som det fungerar på ett privat bankkonto också. Ja. Så att, ja, jag tycker man ska värna integritet, man ska titta på vad det finns för möjligheter att ha det på ett sånt sätt så att vi känner oss säkra. för verkligen Det ligger någonting i det du säger att man skulle kunna ha det i någon form av svart låda tills den dagen. Men man vet ju samtidigt att det finns ju alltid korruption i någon form av utsträckning. Det finns ju alltid någon som kommer att kunna se det där utan att de egentligen skulle ha sett det. Mm. Så det är nog bra att ni har med det säkerhetstänket, och det, det har jag fullt förtroende för att ni har med det. Mm. Uh, så jag tror inte jag behöver påpeka det så många gånger mer. Uh, mm. Det måste ju vara den stora kritiken kring mm. en krona Eller vad har ni mer fått för kritik kring det? Nej men Integriteten då som du säger, den är ja. ju viktig. Sen är ju säkerhetsfrågorna generellt oerhört viktiga. Vi, vi skulle ju aldrig kunna implementera ett system där vi själva skulle kunna se säkerhetsrisker. Jag tänker som... då på, på hackers och, ja, och den typen mer av, av brottslig verksamhet. Då. Uh, och jag kan tänka mig förstås då att alla världens hackare skulle gå igång om Sverige som första land skulle introducera en, en, en digital peng. Det skulle ju vara oh. det häftigaste som fanns, tror jag. att kunna hacka en centralbanksutgiven peng Så vi måste oh. ju ligga på den högsta högsta nivån som bara går att uppnå förstås, när det och gäller har säkerhet. Ni, har ni möjligheten att lyckas med att det inte ska bli hackat? Man vet ju aldrig det. det, är det, som är det, är det. Man vet aldrig. Jag, jag, skulle inte sit, jag, jag ja. kan ju inte sitta här och våga lova någonting. Det, men jag, jag kan lova att vi skulle göra allt för att undvika det och sätta de resurser som behövs på att hitta de allra säkraste systemen som går att uppringa idag. Då. Ja. Och det är ju så gott man kan göra. Ja. Men det finns ju en konstant risk av att någon upptäcker ett nytt sätt att bryta sin. in. Men mm. där måste det också finnas en skillnad då mellan en värdebaserad modell eller en kontomodell. En kontomodell känns ju närmare Riksbankens databas. En värdebaserad där det bara finns pengar på kort skulle ju kunna vara tryggare då. Eller tänker jag fel i hur uppbyggnaden är? Nej, nej men du har ju rätt på det sättet att om man tänker bara den allra, allra enklaste varianten, ett förbetalt e-krona kort. Det skulle ju kunna då nästan fungera som ett presentkort. Ja. Men samtidigt är det kanske inte en sån attraktiv e-krona. Då är vi ju tillbaka nästan till papperspengen fast då bara att du har plast istället för papper. Ja. Fyll, nej, så, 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 så det blir inte riktigt den funktionen som att enkelt och smidigt kunna använda en app där du kan föra över snabbare och så här. Ja. Eller ja, i din klocka som sagt. Menar, många vill ju ha det på annat sätt och så. Men när du säger men, klocka, du tänker smart klocka? En ja, ja. Nej, men IoT ah, då. Det, det, ja. det är många när vi pratar med företag då, för vi, vi jobbar ju också med, med teknikföretag eller har diskuterat mycket med olika företag, så säger de ju att både kort och kanske även appar det är ju sånt som också kommer att försvinna kanske ganska snart. Och, eh, många är ju inne på då andra varianter. som eh, nu ska jag ju tror inte jag att vi kommer att ha e-kronor i tummen. Men du förstår vad jag menar, ja. det blir ju bio... Förr för eller senare kanske Ja, men just det här att man också kan, kan ha ett förladdat värde i, i en klocka exempelvis. Då, det, det tror jag är en, ganska enkelt idag. Ja. Ja. Det är ju en intressant sidospår som jag bakom kommer att tänka på nu. De här nya betalningsmetoderna, alltså en Google Pay eller mm. Samsung Pay eller Apple Pay där det inte längre är banker som hanterar betalningen. Precis. Eh, och, och, som inte ens är svenska bolag. Nej. Det måste ju vara eh, i parentes i det här samtalet en, en, ytterligare ett huvudbry för Riksbanken som ansvarar för betalningsmedel i Sverige. Ja... Hur, har, hur, hur, hur liksom nej men det är jätteintressant. Det, för att det vi ser idag då, i hela världen det är ju att det är stora multinationella företag som utvecklar betaltjänster. Och staterna ligger ju i bakvattnet ja. och har sina kontanter och sen sina eh, system mot de stora betalningarna då, men inte mot allmänhet. Och där kan ju snart staterna kanske i värsta fall förlorar allmänheten som så att säga kund. Ja. Och Då måste man fundera på vad innebär det för det ekonomiska systemet? Vad innebär det för din tilltro till pengar? Vad betyder pengar egentligen? Om det är så här att alla dina pengar är i Facebook-coins eller någonting. Så fort du får din lön så hamnar de där i din, din Facebook-coin-låda. Och sen händer något med det stora företaget. Vad händer då? och Hur det funkar det i världen? Alltså det är jätteintressant. och spännande. Ja. Och då, det är faktiskt någonting som vi ska utreda framöver. också. Det är hur stor betydelse har just att det är centralbanksutgivet, våra betalningsmedel idag. Hur stor betydelse har det för tilltron till hela penningväsendet? Det vet vi inte. För det finns inte ett modernt, utvecklat land idag utan en egen nationell valuta som allmänheten kan använda som betalningsmedel. Så det skulle vara ganska unikt om det inte fanns. Verkligen. Jag, jag tror mm. ju inte på att Facebook Coin <laughs> kommer bli någonting. Man är generellt sett så pass vettig att man ifrågasätter ett företag. Men det är ju hela poängen med ett bitcoin eller en mm. ethereum. Ja. Alltså att man inte behöver den där centralbanken för att man har tappat förtroendet. Mm. Det är ju egentligen vad bitcoin grundade sig på, ett missförtroende mot centralbanker. Mm. Mm. Och Det har ju vuxit ända sedan 2009 när det lanserades och fler och fler som man det. Förra året var det ju en enorm... Äh, inte förra året, men jag ska säga 2017 ja, det. Mm. var det en riktig spekulationsvåg. Mm. Och Sen egentligen hela förra året så har det varit lite bak, mm. eh, baksmälla av det där. Mm. Men, men bitcoin, och, och ethereum och andra kryptovalutor har inte dött. Nej. Och Det här är ju också intressant i våran diskussion för många kanske likställer det lite. Men vänta nu, ska riksbanken ge ut egna bitcoins? Mm. För det är ju inte riktigt vad det handlar om. Nej, eh, nej. En bitcoin är ju där hela syftet är att nätverket ska producera något form av eh, ja, betalningsmedel är väl deras ambition, men de har ju större mm. ambitioner än så också. Mm, mm. Men, men man kan väl någonstans säga att ett betalnings, en, en, en peng... Kronor funkar mm. ju för att vi kan räkna med dem, för att vi kan betala med dem. Ja. Och för att vi har ett förtroende för dem. Ja, och att de inte är så volatila då. Exakt. Som uh, kryptovalutorna har varit och är. För du kan, uh, Dels är de volatila, så ja. du har svårt att beräkna Jättesnack. vad är det en bitcoin värd. För en av dem är värd väldigt mycket mer än vad den var tidigare och en och andra dagarna är det värt mycket mindre. Och Därför funkar den ju inte så bra som ett betalningsmedel Nej. eller inte ens som är sparande. För att du, du vågar inte riktigt. Eh, ska Nej. du gå och köpa mjölk så vill du veta liksom vad, vad, vad kostar mjölken och räcker min tia eller inte. Det är en stor skillnad på kryptovalutorna mot det mm. ni utvecklar. Men kollar man på kryptovalutorna har man liksom kollat på varför finns de och varför väcker de så mycket popularitet? Mm. Man kan väl säga att tekniken för kryptovalutor det är ju jättespännande och intressant och blockkedjeteknik det ska man ju inte alls utesluta när man pratar centralbankspengar heller. Och det kan mycket väl vara så att I framtiden så måste centralbanker kunna eh, klara av att kommunicera med, med blockkedjeteknik för att stora företag kommer att vilja använda det. Ja. Eh, och det, det är sånt Vi kommer att ta hänsyn till förstås. Då vi hänsyn måste ju använda den nyaste tekniken och den bästa, bästa tekniken. Det vi idag har sett då, det är ju att ja, inte ens de fintech-företagen rekommenderar blockkedjeteknik till oss för just pengar. För att de kan inte hantera så stora betalningar och så snabbt som, som skulle behövas då för ett betalningssystem. Men däremot kryptoteknik och blockkedja, det är sånt vi måste titta på. Ja. Ja. Men generellt sett så finns det ju utvecklingspotential vad gäller hela svenska rikssystemet och betalningssystemet. Nu finns det ju ändå Swish. Mm. Vilket är en väldigt populär app som har vunnit mycket mark. Yeah. Men den bygger ju på, nu får du rätta mig om jag har fel här, men lite av ett ful hack på själva systemet. För egentligen borde vi ju bara kunna ha överföringar. Ett Swish mm. betyder ju bara att Nordea och Handelsbanken är okej okay med att det tar några dagar innan pengarna flyttas, men mm. du, din, din kund får se det nu. Ja och sen är det ju också så att Riksbanken då, det vet ju inte de flesta, ställer ju upp med en kredit då över natt i det här virus som Swish bygger på. Mm. Och det handlar just som du säger att man vill inte ha de här mellanbankerna direkt. Man går via centralbankspengar. Ja. Vi är tillbaka där igenom tillit och riskfria värden. Ja. Men en e-krona måste ju också kunna funka lika snabbt och bra och enkelt som en Swish-överföring. Exakt. Ja, annars så skulle ingen vilja använda den. Nej, och någonstans är väl ambitionen då tänker jag att Swish är ju bra mm. men vi hade ju inte behövt det om man bara om det gick direkt via allting. Men det kanske måste mm. ha de här lagren på. Förstår du hur jag tänker? Jag, jag tror ju att vi kommer nog fortsätta ha våra bankkonton. Ja. Jag, jag tror att Det skulle vara väldigt få svenskar som bara skulle ha ett riksbankskonto. För när Vi ser det här kontot framför oss så ser vi ju mer det kontot som en plats att förvara våra e-kronor på. Men en bank tillhandahåller ju bolån, och försäkringar, och aktiespar och allt möjligt. och personliga bankmän och personliga sånt. Det gör ju inte Riksbanken. Mm. Det är inte, det, därför så kommer vi nog fortfarande att ha kvar våra bankkonton. Och Sen så kanske några av oss vill ha eh, något ställe där man har eh, riskfria e-kronor. Eh, väldigt simpelt, enkelt i, i, i något ja. eh, konto. Och Jag förstår, det, med. det får ju ja. vara en utgångspunkt. Där. Mm. Jag vill bara bolla i tanke med dig. För... Man pratar ju ibland om, senaste finanskrisen 2008 mm. berodde ju på att banksystemet, bankerna var så extremt sammansvetsade. Mm. I USA framförallt, men mm. vi såg även på global basis. Började svaja någonstans, så svajade överallt. Ah. Jag tänker ju, jag, jag bara spekulerar fritt här nu. Mm. Tänk om man skulle kunna koppla bort pengar från affärsbanker, så att mm. banker bara blir tjänsteleverantörer. Mm. Så att pengar ligger hos Riksbanken. Och sen När du vill köpa aktier, ja, men då går du till ett Nordnet. Ja. När du vill ha ett bolån, ja, men då går du till ett Swedbank. Mm. Mm. Och När du vill ha ett blankolån så går du till XY. Mm. Mm. Så att man bara levererar tjänster. Det skulle ju vara väldigt eh, liksom frånkopplat, den här risken. Mm. Jag förstår ju också ja, haken. Ja, krediter ja. bygger ju tillväxten. Mm. Och bankerna bygger krediter. Mm. Så den skulle man ju tappa helt och hållet. Mm. Ja, vi har ju haft den här modellen. då. Även 1904 fick ju Riksbanken äh, sedelmonopol. Då. Just det. Och innan fanns det ju faktiskt privata sedlar. I, ja, i just Sverige. Det varje bank hade ju... Kunde ge ja. ut äh, sedlar. Och, och sen är det som du säger. Sen har ju historien på något sätt har sprungit äh, ja. förbi. Så att nu skapar ju bankerna pengar om vi uttrycker oss lite slarvigt då. Exakt. Och det, är, visst, det skulle vara en helt annan modell det du säger. Det, det är bara det. Och jag menar, det. tog många år innan riksdagen då för drygt 100 år sedan bestämde sig för den här modellen. Då. Och, eh, jag har ju svårt att tro att riksbankskonton skulle slå ut bankernas säger i det funkar kanske vi, inte. Nej. vi får väl se hur många som skulle vara intresserade, om det nu blir något. Absolut. Men jag ja. tänker att man har, eh, Banker är ju också ett för, en förtroendebransch, vi mm. jobbar stenhårt med att jobba med förtroende. Mm. Eh, och Det har ju behövts ännu mer efter finansiella krisen mm. för att det berodde på banker. Mm. Och det finns ett generellt sett litet missnöje i vissa fall mot banken. Absolut. Så att man, man behöver också den, den är så stor mm. och komplex. Det är så många bitar i det där pusslet. som hänger ihop. Ja, vi är tillbaka till tillit. Där också på något sätt. Ja. Att, att, äh, människor kanske har haft lite sämre tillit till de stora bankerna sen finanskrisen. Och Det är också därför vi har fått då insatta garantier och högre krav också på bankerna äh, för eget kapital och ja. annat. Så, så, så självklart, det, det här är, förändras ju över tid. Exakt. Vi är ju mm. väldigt mycket mer rustade idag för att hantera mm. en finanskris, alltså mm. en kris som beror på banksystemet. Mm. Eh, på grund av att vi har testat det en gång för tio ja. år sedan och sen nu framförallt reglerat på mer. Ja, precis. Det är ett helt annat regelverk förstås. då. Ja. Nästa kris eh, eh, beror nog inte på bankerna, utan det kan bero på mm. andra saker. Men det är eh, <laughs> samtal för annat <laughs> eh, men, men okej. Okay. När kommer vi börja få se de första pilotversionerna? Nu 2019 kommer man ändå steppa upp det här. Och börja utveckla, säger du? Ja. Man kan säga att det finns tre delar som vi kommer att göra nu. Då. Och det ena det är den här legala biten som jag pratar om. Vi vill titta över den svenska lagstiftningen och se eh, var skulle den behöva kompletteras om vi ska vara helt tydliga med att, att e-kronan är något som Riksbanken kan ge ut och är kontobaserat också. Eh, sen så kommer vi att titta på en del policyfrågor som typ det här då med, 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 med tilliten till det ekonomiska systemet, hur viktigt det det är att det finns centralbanksutgivna pengar till allmänheten och så vidare. Det är en sån policyfråga. Och sen då det här pilotprojektet. Och det, nu är vi i den fasen att vi håller på att rekrytera personal eh, som ska vara med i det här bygget. Ja, vad behöver ni? Eh, kan vi annonsera nu. Nej, ja, precis. Vi behöver eh, en projektledare för ja. teknikdelen. Eh, den projektledaren kommer att eh, ansvarar för de bolag då eh, som vi kommer att behöva anlita. Vi kommer att gå ut i en upphandling under våren. Mm. Eh, och hoppas ju då att de allra bästa företagen i, i världen kommer att vilja vara med. här. Teknikutvecklare? så att säga. Ja, ja precis. Jag menar, Ni har inte utvecklarna själva? Nej, Riksbanken är en liten centralbank. Vi har inte den kompetensen. och vi vi har inte jobbat med de här frågorna innan. Det vi gör Nu det är ju att vi ska kravställa vad vi vill ha och sen går vi ut i en upphandling. Sen kommer det ta ett tag innan vi har den här firman eller filmerna på plats. Sen så ska vi börja bygga och sen måste man testa. Och Sen utvärderar man och sen bygger man om igen och så håller man på så ett tag. Och Sen kanske man som du säger, då, testar några e-kronor någonstans. Jag vet inte var, det kan väl vara i Riksbankens personalmatsal eller någon annanstans ja. om man ska hårdra det. Eh, och det, Jag tror att det här jobbet det kommer att ta ett par år. Ja. Eh, så att, att, att liksom kunna se e-kronor ute i handen, det kommer nog tyvärr att ta ganska lång tid. Ja. Om man nu önskar det. Ja. Nej, men, och Det är väl bra också så att man gör det här ordentligt. Man hejar ju lite, för det är ju ändå första Riksbanken och man, svenska Riksbanken går i, mm. liksom först ut och gör det. Mm. Så det hade varit kul om man rodde i land först också. Men man får ja. väl se. Ja, det... Jag antar att det inte är den prestigen som är det viktigaste för er. Nej, det är ju Nej. att det blir rätt och ja. säkert och Skönt. långsiktigt. Det var det jag ville höra också. <laughs> ja. Men det är ändå häftigt. Svenska Riksbanken, det är ju världens äldsta riksbank. Det är det. Mm. Men också en av världens mest innovativa. Ja, många säger det idag. Vi är jätteglada över den uppmärksamhet som det här har, har givit oss. också idag. Och ja, vi, vi känner att vi måste nog ta tag i det här ordentligt. Som sagt, vill inte folk ha kontanter så får vi utveckla vår produkt. Ja, och Det har ju fått internationell uppmärksamhet i hela projektet och jag tror att det kommer nog säkert fortsätta och få den uppmärksamheten vart det nu bär. Mm. Det, så är det nog. Ja. Mm. Eva, stort tack för att du kunde komma hit och diskutera lite e-krona, mm. framtida möjliga betalningslösningar. Mm. Så får vi väl se framöver vad det blir av det. Men jag tackar jättemycket mm. för kunskapen du har bidragit med. Ja och Tack för att jag fick komma hit. Jättekul att få prata e-kronor med dig. Ja mm. och hoppas till er lyssnare också att ni har fått en liten bättre bild av vad det är. Eh, vad är risken med det och vad är möjligheten med det framöver. Sen får vi helt enkelt fortsätta diskutera e-krona. Eh, så att vi tillsammans då, för det är ju vi användare som ska använda det i slutändan. så att eh, så gör någonting bra av det här. Ja, det ska bli bra för Sverige Exakt. i sin helhet. Ja. Mm. Så håller jag hårt i mina kontanter tills vidare helt enkelt. Gör så. Ja. <laughs> Tack så mycket Eva. Tack.